skriver ut arrendekontrakter in där min arrendator. Och jag då hasse så han då nej, det är det. Nej. Nej, men vad fan, han åkte ut när morsan dog. Han fick inte bo kvar där. Han har för fan besittningsrätt på lägenheten. Ah, då var ju inte gifta. Han har bott hemma hos morsan i 50 år. Kan ni vara lite positiva och glada för hans skull? Han har inte ens kunnat ta upp ett fruntimmer och knulla. Fattar ni? Hur länge har han varit borta och var är han? Ja, det är ju till Malmö. Det är en jävla bögastad. Det kommer fan att ja, men han kommer aldrig klara sig i Malmö. Varför inte det? Han är så jävla godtrogen. Han kommer klara sig. Han kommer åt helvete. Han har spelat på pizzerior hela sitt liv. Till och med uppe i Sankt Olof. Va? Och det var på fulla hus. Ja. Ni är så ljög som ett... Ja, har du sett Sankt Olofs pizzeria? Min själen störst i Skåneskål. Han är gjort till mig. Han kommer krypa här. Jag tror ändå du vet. Nej, detta är en chans för den grabben. Vi ska inte vara avundsjuka. Vi önskar han lycka till. Chans? Han är en gubbe. Gubbe? Nej, det är... Är han en gubbe? När fan blir han det? Jag ska in där sen. Nej, jag vill ha riktig kul. För det är fan ta mig handen ändå som kan. If I had fallen, you and I had gone. With the shame I had been, shut down the phone. Shut down the left, stick it on, stick it on. Shut down the left, stick it on, stick it on. Shut down the left. Hallå, vad fan har du upp här med min brevlåda? Hej. Hej! Jag är här för att ge dig en välkomstpresent. Fan är det för skit? Det är bra piller. Vad fan tror du ska få nya piller för att du står och stoppar pissepiller om min brevlö? Jo. Och om du får dem som du redan har fått i handen och jag får en kopp kaffe utav dig. Så ska jag spå din framtid. Ja, det går väl fort. Du har väldigt mycket grejer. Ja, vad fan gör du? Jag hör ju andra hand ju. Fan, alltså allting stora förutom det som ligger på bordet. Det är mitt liksom. Resten är ju stor. Jag har flyttat in. Min första lägenhet och jag har ju inga möbler. Alltså tvättmedel och spaghetti och sånt. Jag spelar också flöjt. Ja, den brukar jag spela på. Spelar du andra instrument också? Nej, jag är sångare. Jag kan bara spela flöjten. Som sångare, som i... Som Rod Stewart. Som rockstjärn? Ja, som en sån. King Diamond eller något sånt. Så du är... du känner? Ja, för fan. Jag var där på 80-tal. Piller funkar snabbt, de här, ja. Och därför var helst du tittar så finns det mörk magi. Det är inte för mig. Jag behöver inte piller längre. Jag behöver inga mediciner. Jag mår alldeles utmärkt. Låter jävligt bra. Men du har koll på kvinnor, eller hur? Ja, lite. Fyra har man fått sina dagar. Jag är medlem i en väldigt, väldigt exklusiv, kanske den exklusivaste herrklubben, centrala Malmö. Ja. Och jag kan sätta dig i kontakt med människor som kan sätta dig i kontakt med mera med kvinnor, med mer kvinnor. Nej, men det skulle ju vara behövligt. Och de är inte sena på att bjuda på drickat. Sånt som du tycker om. Ja, för fan. Vi drar direkt. Nej, för fan. Fyra, vad? Fan, då helvete. Men vad är det? Vad är det? Det finns väldigt en smal gräns. Med en överdosera och en underdosera. Ja. Jag har ingen formell läkarutbildning. Okej. Eller jag har erfarenhet inom vård och omsorg. Så jag får inte sitta vid VIP-bordet. Men jag sitter observerar i skuggorna. Här är det.
Här har vi vår lilla klubb. Här är VIP-rummet som har där inne. Ja, det ser bra ut. Tycker du om det? Ja, jag ser så här. Ja. Ja, bra. Fan, vi var fan vad besk. Vi får gå in och skölja ner skit. Ja, fan, lite nöd. Ja, lite nöd till. Fan. Man blir lite klubbig i truten, vad säger du sådär? Ja, eller kanske. Never turn your back on your friends. They're the ones that really care. Okej, okej. Never turn your back on your friends. Han är här. Vem då? Han... Då har du snackat om innan. Ja, du kallar hit han då. Men stå inte här och glo för fan. Han kan allt. Du är inte det. Det är de redo. Ja, är det du en dag? Ja, det är de. Ja, tjena grabbar. Tjena, välkommen. Tackar. Ja, men kan du sticka nu då? Är det min den? Ja, ja. Den är ju så fan halvdrucken. Ja, jag har bara smuttat lite grann. Tog en liten klunk. Har du inte råd med egna? Får ju fan inte vara så jävla känslig. Det är bara att dricka. Se glad ut. Ja, jag får smaka lite på det. Vi är en exklusiv herrklubb. Vi är också ett företag. Vi är businessmen. Vi säljer idéer. Vi kläcker idéer. Vi säljer idéer till utomstående. Men även till varandra också ibland liksom. Ja, du vet, vi behöver folk som du, så här kändisar, rockstjärnor, folk som har synts i media så, det är bra för oss som fan. Annars är det ju rätt smunkigt liksom att komma in så insläntrandes när allting är klappat och klart. Så jag gillar det. Och jag gillar dig. Ja, men skål på dig. Skål. Ja, du vet, först så satt vi ju där borta på antorget på Kina-krogen och det var ju bra det med, men sen kom ju mannen här, vet du, och började snacka om business och lite pengar. Och... Ja, men tack och lov så kom ni därifrån ju. Kan ni tacka mig för fan? Kan inte sitta där ju. Augustenborg, fan, knäcker ju antorget rätt av på hälften för fan. Så pass. Men som sagt, fast det är Augustenborg så heter vi fortfarande Almtorget, men Almtorget Crew heter vi nu. Så det är bättre här, menar du? Det är definitivt ja. Bättre här. Har en med en klass för sig. Den fick 5 stjärnor på internet. Ja, det låter ju bra ju. Pizzan var jävligt god. Bästa pizzan i stan, vet du. Bättre än L.A. En annan sak som är viktig att betona är att hälsan är viktig. Man ska ta hand om sin kropp. Det gäller att äta tidigt och rätt och redig fed och god mat så man orkar festa sen hela natten. Ja, fan. Så pass. Ja, fan. Ja. Har du hört talas om the game? Spelet? Nej, jag spelar inte spel. Inget jävla spel, en bok som du kan köpa på internet. Jag läser inga böcker och jag är aldrig på internet, så... Vi har redan läst den åt dig och destillerat den ner till 4 sådana här A4-sidor. Tycker du ska ta dem och så hem och plugga på detta till imorgon. Ja, men jag har ju aldrig pluggat och inte fan tänker jag börja det med nu. Du, här är det enda du behöver läsa på resten av hela ditt liv. Men okej, okay. Jag kan väl titta på det lite innan jag somnar ikväll, alltså. Ja, jag ska bläddra igenom det senare. That's how they begin. She'll feel those needles and pins. Hurtna. Ja, och han där, han är ju ett praktiskt exempel på en sån som skulle behöva våran information. På djävulen, sitta där nu. På en parkbänk med en plastkasse. Fan tror han det är för brudar som ska komma fram till han då? Käklöder och sånt. Borde han fan kunna räkna ut själv. Sitta där och spela för fan. Det är inte som att sitta på Casino Cosmopol precis. Kan ju till och med jag erkänna. Och om man nu liksom tvunget ska käka något ska man fan inte äta pizza. Man ska äta en sallad liksom så man vet om att man tar väl hand om sin kropp och i bra form och sånt.
Men den dagen kommer när han har fattat och då är det för sent. Och då är vårt företag skjutit upp i skyn och priserna är skyhöga. För han skyller sig själv den jävlen. Ja, det var en god pizza. Det var ett intressant samtal. Jag ska gå ut och röga lite. Kommer igen. Ursäkta, är det inte du som är den lokala kändisen? Vad fan, har du redan spridit sig så snett? Gillar du metal? Nej, fan, jag har punk. Jag kan inte med metal. Spelar du i något band? Nej, inte nu längre. Jag gjorde det när jag var yngre, men... När, vilket årtal var det? Det var 82 år sedan. Länge sedan. Släppte någon skiv? Ja, vi släppte Piss i ögat. Okej. Okay. Hur gick det med brudar och sånt? Ja, det var mycket brudar. Var... Hur fixade du då? Den bara kommer och sätter sig och hänger liksom. Så det är det bara att ta för sig. Så är det vad rockstjärna vet. Ja, det vet du kanske inte. Du får visa. Ja, vi kan lära dig några tricks. Hur fixar och trixar? Ja, vi får komma några brudar först. Ja, de gick innan. Ja, vad jävla fedor. Du får inte säga så. Vad fan, är du berg eller hårdrockare? Vad fan, liksom fidar samman ju hela tiden. Ja, men nu kan komma någon och tro att det är uttrevligt mot dem. Nej, fy fan. Nej, jag får gå in och sätta mig igen hos pågarna. Man skulle varit med då när ni spelar. Sätt med egna ögon. Han har ju kvar allting. Han har ju varit nere i mörkret. Du har snott min plats. Ja, ja precis. Byta dig. Ja. Jag stick iväg med dig. Fan, han har hittat där. Han bor med pappa. Det finns mycket att säga om datingvetenskap. Men jag ska ge dig några grundläggande stolpar du kan hålla i. 1. Sitt ner. Och vila dig, annars kan du bli trött på riktigt. 2. Samtidigt ska du inte bli trött, men du ska spela trött ut. Då tror de att du är cool. 3. Klä inte upp dig för mycket, då tror de att du är bög. Stissighet och sånt, det går inte hem. Då blir de rädda och kan dra sig undan. 4. Se förbannad ut. Lagom förbannad. Och fattar dem att du kan knulla dem ordentligt. Ett annat bra tips det är att lufta upp lite. Gå alltid hem. Visa lite hud. Nej fan, det skulle jag aldrig gå med på. Och slutligen. 5. Det viktigaste. När du väl har satt dig ner och inlett en konversation ska du bara resa dig upp och gå. Lovar dig och kommer följa efter hela vägen hem. Det här är de mest grundläggande tipsen. Håller du dig till de här stolparna så har du en bra grund att stå på. Ja, det låter ju intressant ämne. Så, nu är det dags för dagens första övning. Alla här berättar en positiv anekdot från sina erövringar. De ska få självförtroendet och skjuta rätt upp i taket. Ja, ja, vi har alla något att lära. Ja, alltså jag kommer ihåg på 80-talet när vi satt. Jag jobbade där på sydåtervinningen, du vet. Göran han satt och bläddrade i en tysk porttidning, vet du. Och så skriker han rätt ut, för han höll på att sätta sillamaden i halsen på mig. Titta, hon får den i rövahullet. Ja, och det är ju så de förrägs, vet du. Är det där sant? Jag kommer en gång utanför centralens pub. Kille som blivit misshandlad. Vakten har plockat upp honom. Någon som skriker, akta han kan få AIDS. Och bara släppte han direkt. Huvudet rakt ner i marken och fick nu rejält tryckare där alltså.
Det är en grej jag har tänkt på jävligt länge som har gnagt inne i mig. Så först och främst, hur gammal är du? Jag är 50. Alltså, du menar alltså att du har bott i Kägling i 50 år? Liksom du flyttat nu, vad jag förstår. Ja. Men alltså, det... Min mossa, jag har bott hos mossan sen dog hon och så... Så vad fan, jag fick ta den där borta i Malmö. Ja, men vad jag vill komma till det är mest liksom att har du aldrig varit i metropolen? Ja, men jag har spelat för fan på pizzerian i St. Olof flera gånger. I Skurup. Folkets Park. St. Olof, det är väl för fan inte Malmö? Metropolen, Malmö? Ja, jag har varit lite med mossan och annat på Persborg och sen när jag var yngre. Ja, på centrumet liksom. Persborg, alltså Persborg, det duger inte. Vi får ljuga för grabban. Fan, ni hörde ni prata om Kägling. Ja, vadå då? Jag har varit i Kägling en gång. Vadå varit i Kägling? Ja, jag somnade på bussen till Persborg. Så vaknade upp i Kägling, jag fattade ingenting. Det var ju fint som fan, det var en massa kor och sånt. Men, ja, sen åkte jag hem. Och? Ja, vadå och? Vad ville du förmedla med denna historia? Jag vet inte. Vad hörde ni snacka om Kägling och bara det liksom? Vi skiter i det här. Vi skiter i allting. Glöm allt jag har sagt. Vi går in nu igen. Ja, som du ser nu så är jag ju inte så många guldöner, vet du. Men när de kommer in då är de redo för att kläckas och plockas. Det här är fullt ösar på kvällarna alltså. Ja, för fan, får jag hoppas. Efter 22, det är då de kläcks. Då är det bara att plocka in kyllingar i pussen och gå hem. Ja, det har man fan varit med om. Vad inte många vet är att gamlingar är bästa knullen. Då är de desperata och snuskiga. Gör mindre motstånd också och ställer upp på allt. Men du ska akta dig om du vill bjuda på sina pix. Men fan, det är bara skit. Låt dem inte droga dig, mannen. Nej fan, det skulle jag aldrig gå med på. Fan, sitter han och borde klo igen? Vad fan vill han? Det är en unge pågen där borta. Låt han sitta där, vet du. Gillar inte han, är fan äcklig. Kolla på han, sån jävla missfullstånd för fan. Han sitter där borta, så sitter vi gubbar här, vet du. Så det är lugnt. Sitter han och glor nu igen, för fan. Ska du ha på flabben eller? Kom över. Stick iväg med dig. Stick iväg, för fan. Ja, det är bra. Det är bra med ungdomar också som lever ut det här stället, vet du, så det är lugnt. Vad fan var jag nu igen? Detta var dagens lektion och jag tror att du har nog tagit in rätt med skiten nu. Men jag tycker att du ska gå hem och vila dig för imorgon så kör vi så det ryker. Dricker bira och ser vad som kommer in här. Ja. Ska man inte göra?
Han gick man för på gröna ängar. Han böjde sig den sig på vinden. I dekena växte fram i vår land. Och vet vad suger i den. Vad gör man om man blir av med någon? Kan du svara mig? Står inte och glos som en idiot. Har du blivit av med han får du gå och hämta han, fattar du väl? Det är inte svårare än så. Är det fel på dig eller? Gå nu iväg för fan med dig. Fan. Vad gör han? Hur sitter sig här borta? Har inte kommunikationen fram i det här sammanhanget? Tobbe, vad fan jobbar du med? Jag sitter på en pizzeria och sen... Vad fan har du blivit pizzabagare? Du är ju pizza! Vad gör du där då? Nej, jag bara sitter där och har det fucking gott. Ja, så du sitter bara och lyssnar? Varför har du betalt? Ja, jag får väl en pizza och så lite kött. Ja, men det betalar för fan inte din hyra. Vi betalar ränta. Det är skitbra att få lite mat. Min jävla skattebetalare. Vad gör du där då? Jag vet inte. Jag står och visar kuken i fönstret så blir alla lite glada. Ja, men tjänar du pengar? Min betalare, du måste betala hyran. Fuck det, man. Vi rör oss. Jag tänker lovar. Har du någon lovar så du kan betala din... Ja, ja, ja. Jag har något sånt. Du får bara mat och öl. Men det är väl bra? Varför sitter där? Varför är mat för dagen? Fuck you, man! Sluta säga, vi gamla polar. Du kan inte säga fuck you till oss. Ni håller på och kött, baby. Men vi bryr oss, vi tycker. Ja, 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 fuck you, man! Ja, men för fan, Tobbe! Så tar du igen! Kom, vi ska ha sex ikväll. Bara för att du säger, vadå? Tror du han kan få upp den? Ja, då, vi har. Du får vänta, trätiden klarar han det, jag vet. Vad inte många vet är att toalettutrymmet är en av de absolut viktigaste ställena. Kanske den mest viktiga punkten när det kommer till mingling och kontakt. Man väntar tills någon ska på dass. Och då kan man, om man är snabb nog, slinka med in. Faktiskt lite besviken på det att du har varit borta, men jag kan ju säga att jag räknar kallt med att en rocker som du har en väl ingrodd erfarenhet av sån här situation. Fan, vad är vetenskap? Det är väl ingen vetenskap i att knulla. Det är faktiskt så att all sån här kunskap bygger på matematik. Det är lager på lager på lager. Det tar många år att bemästra och det tar mig fan ingenting man bara kan förmedla över en eftermiddag. Och det är dags för dig att öppna ögonen och hålla flabben och lyssna på vad vi säger. Vad jämför du med? Lyssnar du på vad vi säger? Tycker det ser ut som ljuset är tänt men ingen är hemma för fan. Är du full eller? Don't play your rock and roll to me. That ain't the way it's meant to be. Ja, vi skulle kunna fortsätta och undervisa och prata hur länge som helst, men orkar ju varken du eller jag. Så nu tycker jag vi lägger ner för idag. Ja, för fan. Rättslivet handlar ju inte bara om hårt arbete och slit och släp. Utan rekreation och fest också. Ja, ja då. Så nu så ska vi ha party. Inte hos mig. Inte hos han. Utan hos dig. Ja, det är så bra. Det är helt okej.
är på väg till festen, tralalalalala. Och där ska vi träffa frun Timmer. Satan vad det är varmt idag. Ja fy fan, svetten rinner oss. Ja, jag pallar inte, jag tar hemma i tröjan. Fan, bara släng tröjan här i buskarna. Du kan få nya kläder av oss. Ja, ja, ja. Tralalalalala. Ja. Men nu kan jag jävla inte mer på den låten. Fan! Får inte fram kugen här? Fy fan! Kolla på honom på helvete! Så kan det på fan inte gå till! Kasta upp pissa på våra barns läck! Vad jävlar vad krångligt det ska vara att hitta en kuga i övrigt! Ursäkta mig din jävla idiot! Står du här och pissar? Vem fan tror du att du är? Tror du att mina barn ska växa upp här? Jag pissnar, jag skiter och lyder barn. Är du helt jävla blåst i huvudet eller? Vad fan, jag pissnar i. Vad fan, tänk om dina barn skulle leka här din jävla fubik där står. Ska de leka i ditt pissar? Ja. Yeah. Får du gå hem och pissa ju? Nej, men hemma hos mig, det finns lite sprit och vin om ni är sugna. Tycker du var en fin tjej, ska du inte med hem och pissa hos mig? Nej. Ja, alltså. Nej. Om du skulle kunna, om du skulle kunna. Nej, kom nu. Får inte hem till honom. Nej, kolla på honom, kolla på honom. Tror att han har någonting hemma? Det är lilla han har, det står han att klämma i sig just nu. Nej, jag tror du har fel. Alltså, jag tror du har fel. Helt du kommer ihåg när vi är hemma hos den där jävla finnen av skämtkåsen. Jo, jo. Men man kan ju inte döma honom. Nej, man kan inte döma honom. Nej, det är lika värda att alla jävla kvar. Jag tycker det är värt. Vi ska ju för fan vara ute hela jävla kvällen. Ja, och det är städkärringar han vill. Nej, det tror jag inte ett ögonblick. Han vet att vi ska komma dit. Vadå? Vad har du att bjuda? Vi ska ju klämma oss dig. Är det städkärringar? Vad har du att bjuda på? Hela från Timmer. Ja. De kan ju sätta gränser och allt. Ja, som du inte har druckit upp själv eller? Några slattar på en fimpi eller? Ja, det räcker väl att känna som en. Fan, du får sitta och alltså, då får du skärpa dig lite. Alltså skärpa dig lite. Vad då räcker för sådana som oss? Nej, ja, men jag bara skojar. Vad fan. Jag försökte vara lite rolig. Kan vi inte bara gå hem och dricka lite bera av våra vänner? High five på den. Ja. Kul. Cool. Du är så jävla lätt. Kom nu så drar vi. Ja, ja, men jag är lätt knull. Alltså det är ju... Det är Titanfest, den bästa tillställning vi någonsin har haft. Vad fan, så vilken idiot som helst att det är pack, vad fan. Nej, det här är de finaste vinbullingarna vi har någonsin haft. Kom igen nu, alltså vad fan är det så? Vad ska du med dem spå? Fyda! Alltså sätta mig. Fyda! Jag vet inte vad du sagt. Vadå, ska vi dra? Ja, fan vi sticker på. Ja, kom igen nu, jag har fel. Jag tycker gott hon kan sticka, för fan. Ja, vad fan ska vi ta och fyra ikväll? Kom igen nu! Här bor jag, genom trappan. Åh, oh, fan. Jag kanske lite skeptisk. Ja, jag tycker ni kan sticka härifrån. Är du helt bäng eller huvudet? Det var du som sa till oss att vi inte skulle. Ja, men jag ska, vi ska in där, inte ni två för fan. Stäng dörren för kärringen! Blabben bor där, din jävla idiot! Vad fan skiter du där? Jag vet inte längre ner! Hjälp mig! Hjälp mig! Hjälp mig! Hjälp mig! Hjälp mig! Hjälp mig! Hjälp Ge mig en minuter och finkusar var bara en strutväxt. Ja, eller en krutväxt. Alltså, Karla har bara två fel. Allt de säger att de gör. Jag har varit förbannad i många år. Nu vet jag inte vad ilska är för. Jag får lov att säga vad jag har på hjärtat. Jag har ingen aning överhuvudtaget om vad ilska är. Du vet inte vilket liv jag har. Det börjar jag med en så sällsamt om. Vad fick du luft ifrån? Du har ingen aning. Jag är inte här nere vid en jävla container. Han stod och pissade på mina barns man. Alltså jag har pissat på dina ungar alltså. Jag kommer inte att klaga för att jag stod och pissade. Vad sa du för någonting till mig? Alltså jag har pissat på dina barn alltså. Din jävla fatta. Du pissar inte på någon. Fattar du det? Det här är en bra. Sika. Jävligt bra tjej. Du menar en bra fjär. Och du ska inte jävla pinka på hennes ungar. Sade käften! Hon har dåliga erfarenheter killar! Sådana som du som kommer med din jävla mungering! Och skiter på ungarna! Du vet inte vilket liv jag har levt! Du vet inte! Du skulle med er
För min fitta ska du aldrig få. Men så snurrade jag deras tesolidor och så rök jag ner mig här, för jag är jävla vad jag fick knälla. Ja, ja. Ja, ja, sa du. Du har väl aldrig fått knälla heller. Mycket fitta vi snackar om. Men vi kommer ju aldrig till skott riktigt, så liksom. Fan gör han här, jävla missfoster för fan. Äckliga, svettiga jävel. Kolla på honom, fan inte normal ju. Tappar de dig i kärran eller? Kolla fan vad de på mig, vad pillar på grejer och svettar och flottar ner dem och sånt ju. Fan, det är ju som en jävla insekt för fan med sina spasmer och skit för fan. Svetten rinner. Jag mår bra. Ja, det ser vi att du gör. Det är därför svetten sprutar ur huvudet på dig, jävla tjackpundare. Torka svetten för fan, ditt äckliga jävel för fan. Har du ingen annanstans att gå eller? Det är ingen annan som pallar med dig. Vi pallar inte heller med dig. Ja, skit i han. Han har piller ju för fan. Han är ju äcklig och rädlig med för fan. Kom igen nu så drar vi då. Men kom igen nu för helvete. Om inte detta var någonting att hålla, ska vi inte vara här. Skål! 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 Jättefattar! Skål! Detta är ett jävla hak, doda, doda. Jag ska aldrig mer gå hit, hit. Nej! Du kan dra, men du kan lämna din fida på bordet. Ja, faktiskt. Det är inget frysen som är. Seriöst? Ja, jag tycker det också. Jag tar tillbaka allt jag har sagt. Det här blir skittrevligt. Tyckte du det? Ja, det var det. Fan gör du? Fan håller du på med? Ska du fota brudarna eller? Vem fan har sagt att du ska göra det? Jag... Vem fan har sagt att du ska spela? Få ut någonting utav att jag... Ja men gissa varför du inte får det då? Gissa varför? Jag som har fixat rockstjärnan ju! Ska du säga sen liksom, kolla hon har knullat? Va? Jag har redan sett det. Vad har du sett? Vad fan har du sett? Vad fan har du sett, säger jag? Men håll flabben för fan! Var som en kong! Har du inte hört mål i munnen eller? Vad fan knuffar du på mig för, va? Har du inte mål i munnen? Knipp av tungan på dig eller? Håll flabben! Du tar den där saxen så låg där innan du klipper av den på dig. Va? Jag får aldrig vara med. Men du har som karl för fan. Du lepar ju som en kärring för fan. Ta det lugnt på. Så farligt är det väl inte. Slå dig ner så. Jag har alltid gillat dig. Alltså det är inget personligt. Men du måste förstå det här. Du kan inte bara gå och fota brudar som men du, jag tycker faktiskt att alltså, det är på tiden att du får vara med lite grann. Alltså, sånt. Att du får sitta vid vårt bord och lyssna på vad vi snackar om och sånt. Fan, du har kämpat länge för detta här. Så egentligen det var bara det jag ville säga. Så att ta inte illa vid dig, Påg. Jag som vill bara vill ha fida och är schysst och bjuder hit er och sånt och så skrämmer ni bort fida. Ja, vad fan. Jag får väl runka. Det sker inte med runklas, det är min. Vi går till Nubes. Det är turnett. Jag ska bara gå och sista här. Jag hör en fin melodi. Sköna harmoni. Grip och tag av mig, jag vill dansa med dig. Vår natt är så kort, kom låt oss fly bort i en dimmornas vals, likt sagornas fej. Din arm om min hals, i dimmornas vals, över stark gräns och ljung, här är det jag som är kung.
Och du är i min gång i en tavla med ram av rikar och lind och jag smäker din kin. Långt bort bakom träden kommer månen sakta fram. Den strör silver över vågorna som sakta slår mot land. Det är varmt, jag vill bada. Nu följer du mig dit ut. Vi måste hinna så mycket innan natten är slut.